jag kan inte bedriva min skolverksamhet utan mitt skolbibliotek. Skolbiblioteket är hjärtat här och det är där all kompetensutveckling, all skolutveckling utgår ifrån. Läraren har inte ensam rätten på framtidens skola, utan vi behöver ha in fler kompetenser för att klara de krav och utbilda de människor vi behöver ha i Sverige i framtiden. Ja, alltså, som rektor så är det så självklart att biblioteket har en stor roll. Och det är jättesvårt för mig att tänka mig in i att inte andra rektorer ser den potentialen som finns i skolbibliotekarien och skolbibliotekarien som håller på en skola. Det är jättesvårt, jag kan inte tänka så. Jag kan inte tänka att jag skulle ha skolverksamhet utan ett välfungerande skolbibliotek. Och då är det inte i första hand utsidan, det är inte en flashig lokal och mycket böcker. Utan det är det arbetet man gör som kompetent skolbibliotekarie tillsammans med pedagogerna på skolorna. Det är det som är skolbibliotek för mig, inte lokalen i sig. Jag väljer ju skolbibliotekariekompetensen och finansierar det med min grundresurs, alltså i min grundbudget. Och det är lite kontroversiellt att säga, men jag väljer ju skolbibliotekariens kompetens framför specialläraren. Och det handlar ju om hur man ser på lärande, tänker jag. Att lärande sker i sammanhang. Att lärande drivs av lust och engagemang och vilja. Och att man hela tiden förstår varför och hela tiden har en mottagare. Och där, i det man presterar i skolan. Och där är skolbibliotekariens kompetens helt outstanding. Och det är något för lärarutbildningen att tänka på. Ska skolan finnas kvar som institution i framtiden, så tänker jag att man måste fundera på vilka kompetenser man behöver ha in i skolsverige. Lärandet sker inte bara mellan 8 och 12 eller mellan 8 och 1 idag, utan hela världen är öppen för barn. Och det vet man ganska tidigt. Och därför tänker jag att man måste fundera som rektor på vad vill jag med min skola och verksamhet in i framtiden. Nej, men jag är ju rektor på en skola med 98% som har annat modersmål än svenska. Drygt en tredjedel är helt nyanlända. Alltså de har varit i Sverige mindre än 3 år. De måste kunna komma till skolan varje dag och känna att de är lyckade som människor fastän de inte pratar felfri svenska. Och då måste man bygga en organisation som stöd, som både är språkutvecklande men som också stödjer identitetsutvecklingen. Och det är ju det som är drivkraften för våra barn här. Att de kan komma hit och de kan lyckas och de kan göra saker precis som alla andra. Och de känner att de är lyckade som personer när de går hem varje dag. Och det gör ju att de orkar klättra på det här berget som man gör om man inte har det språket som pratas. Så man förstår inte alla de här nyanserna som man behöver göra. Man förstår inte sammanhang och det som händer på det sättet. Men att hela tiden få känna att jag är lyckad som person ändå, det är jätteviktigt. Och där är biblioteket superviktigt för mig.